Här. Jag sitter lite på sidan för att det ska bli bra ljus. Jag ska bara göra en sminkning idag och jag får göra det lite fort för jag har inte så mycket tid. Så. Ja, jag börjar med den här. Ja, från några av de paletterna från Luddan May. Jag börjar med den vita. Alltså den där. Det här var med fingret så. Släck av hel. Nu pausar jag. Så. Ja, det är mina systrar som låter om ni har någonting. Sen tänkte jag ta den här lila. Sen tar jag den här, det här läppglanset från Ardén Cosmetics. Så. Sedan efter det så tar jag bara min ögonfrans och börjar lite snabbt. Och börjar mina ögonfransar. Känns som att jag tar tag i skinnet och det är inte så vatt. Efter det tar jag min mascara. Och jag brukar inte använda den här dagligen, men jag har inte min andra som jag brukar ha här, så det fick bli denna. När jag gjort det är det klart. Så här blev det. Ja, det blev bara en snabb sminkning. Men ja. Och så här blev läpparna. Så ja, jag hoppas ni tyckte om den här snabba sminkningen. Så hörs vi. Hej då!